Hej allihopa! Den här videon som vi ska göra idag är jättespännande. Den är i samarbete med myheritage.com. Vi har fått hem varsitt DNA kit där vi i exakta procent ska få reda på vad vi härstammar ifrån. Och det här är så spännande, alltså tänk som man bara är någonting som man inte tror, bara kommer från ett annat land, bara ha en procent i sitt liv och bara en helt ny värld öppnas upp. Måste läsa nästa bok, äta ny mat, oh my God, och flyga till ställen du aldrig har upptäckt förut. Exakt. Skulle ni sedan i slutet av videon känna såhär, oh, det här är någonting jag vill göra, då får ni jättegärna använda min kod Antonia, då får ni fri frakt på era DNA-kit. Och länk finns i beskrivningen, myheritage.com/DNA. Oj, vad exklusivt. Ja, jag vet. Grejen är ju den, att det här ska bli extra spännande för mig, för att den här lilla lådan, den här lilla lilla magiska lådan, kommer att ta fram exakt hur många procent jag härstammar ifrån, vart ifrån. Och alltså jag lovar, alltså du, vi, berätta. Ja, det känns som att berätta! Du tog den. Alltså min pappa är adopterad. Jag vet att hans mamma är svensk. Och alltså hans pappa är ju svensk också sägs det, men min pappa har väldigt mörka drag. Det ska bli ändå spännande att veta exakt, för att de börjar prata om vallon och ja, 85% av Sveriges befolkning är ju vallonblod. Mm. Det är ju liksom första invandrarna till Sverige. Om jag inte har helt fel. Ni får googla på det. Men så det här ska bli sjukt spännande och jag vill bara öppna det här, ta fram den här lilla procenten och ta reda på vart jag ska flytta någonstans. Yes. Är du redo? Är du redo? Är du redo? Jag är 100%. Är du redo? Är du redo? Öppna lådorna. Så här ser den magiska lådan ut. Det som vi ser här är kuvertet som jag kommer skicka iväg mina DNA-tester i. Sedan får du med instruktioner där det står precis hur du ska göra. Och den tredje lappen är hur du aktiverar ditt DNA-kit på deras hemsida och där du sen också kommer få dina resultat. Här har vi en plastficka där dina DNA-kit kommer skickas i. Som ni ser här så har vi två stycken sådana. Och två stycken såna här bomullspinnar. De här kommer man dra liksom på insidan av kinden. Sen kommer man stoppa in de här, bryta av, skruva dit locket, lägga dem i plastpåsen. Och sedan är det bara att lägga in dem i sitt kuvert och skicka iväg det och vänta på ditt resultat. Vi börjar på dig eller? Ja. Gud alltså jag är jättenervös. Det här är så spännande. Nu måste vi göra så här. Jag får inte nudda den nu. Skruva upp den där så ja, den är klar. Då tar du ena kinden med en pinne och andra kinden med den andra pinnen. Alltså gud jag är nervös, okej. Okay. Okej, okay. Och så stoppar du ner den där. Och så bryter du av den. Så ja. Då har vi första klar! Gud det här känns som ett labb. Sen har vi en till, vänsterkinden. Ja, du är så exalterad, jag håller på att svettas igen. Det här är så spännande. Där. Håller hårt. Ja. Sådär, ja. Are you ready? Alltså du vet, jag är typ så mer exalterad ja, för din skull. Försiktig. Jag är försiktig. Du får inte komma åt någonting. Jag är jätteförsiktig. Haha. Va? Men jag håller på här, stör inte. Ah, är det ont? Nej, jag är fiffa. Måste du kissa? Nej. Åh, oh, det kicklades. Aha, det kicklades. Wow. Det var det sista. Ni får skåda när jag tar reda på min framtid. Jag bara... Nu har vi gjort färdigt våra tester. Vi kommer lägga dem på våra lilla bomullspad här. Och sen är det bara att stoppa ner dem i den genomskinliga påsen vi har fått. Och sedan in i kuvertet. Och sen ska det skickas till labbet. Hur känns det? Det här ska bli så jäkla spännande. Det här är så coolt. Det känns helt sjukt. Jag vet, det är så coolt. Här i ligger mitt DNA. Jag har slickat på den här pinnen. Det vi ska göra nu är att skicka iväg de här. Det kommer ta 4-6 veckor för att få vårt resultat på hemsidan. Så jag tycker att vi springer till posten och skickar dem direkt. Jag vill ha svaret imorgon. Fortsättning följer. Dun, dun, dun. Hej allihopa! Och välkomna tillbaka! Nu har det gått 5 veckor sedan vi skickade in våra kuvert med vårt DNA till labbet. Och nu har våra resultat kommit. Nu ska vi få reda på vart vi är ifrån. Ja, det var skrik i mitt öga.
Som Antonia redan har visat så är vi ju taggade. Antonia är lite taggad åt båda oss här, känns det lite som. Men det ska bli sjukt spännande. Och alltså, nu har ju vi fått svaren. Och vi har inte fått öppna dem för att vi måste ju göra den här videon med er. Ja, så det blir så att ni ska få liksom, se vår första reaktion. Vi har liksom väntat och väntat och väntat. Och nu har svaren kommit och vi har fortfarande väntat. Vem ska börja? Du får börja. Får jag börja? Du får börja. Okej. Okay. Nu gör vi det här. Okej, okay, nu sitter vi här. Jag har svaren på min e-mail. Jag måste trycka på länken. Men jag vågar inte riktigt, men nu gör vi det. Tryck, då. Tryck. Nej, jag missade. Tryck. Varför händer det? Uff, så. Okej, logga in. Jack, redo att utforska din etnicitet? Nej. Jo, tryck på börja nu. Man kan trycka och hoppa över här. Nej, här. Tryck på börja nu. Ah, okej. Okay. Tryck. Nej men gud, Jack, du är... Jaha, men skandinav fattar man ju. 66% skandinav. Kanske skön musik då? Ja. Är du finländare? Oh my god! Va? 0,8% sydasiat! Nej men gud baby, det här trodde du inte! Du är 33% finländare! Okej. Jag dör! Okej, okej. Vad, men berätta. Men sydasiat, vad är det här? Vi måste kolla på det. Hur kan man vara, hur är man 0,8% sydasiat? Sydasiat. Vad är det med en stor tå då eller som är, alltså. Det där är ganska häftigt. En stor tån på vänster foten där. Men du är 33% finländare, det trodde vi inte. Jag trodde typ att du skulle vara så här italienare eller någonting för att din pappa har så mörka drag. Ja, alltså jag har ingen aning egentligen vad jag trodde, men nu vet vi ju. Gud vad coolt. Då är det så här, 1% från... Okej, okay, så det kan vara allt från... Pakistan, till Indien, till Sri Lanka, Bangladesh. Mm. Vad som helst. Men det är ju bara 0,8%. Ja, jag är mer intresserad av att du är 33% finländare. Det är ganska mycket. Ja, det är ganska mycket. Men det var ju inte så här. Vad coolt. Det är inte så häftigt. Nej, men för det är ändå ganska nära liksom. Så ja, det är så här, men jag trodde typ det skulle vara Danmark, Norge, Sverige, Finland. Det är så här, right. Jag trodde det skulle vara något helt annat. Ja. Hur känns det nu då när du har fått veta? Det känns ju inte annorlunda liksom. Då är kanske din pappas riktiga pappa finsk. Ja, eller? Alltså jag vet inte. De säger att det är så här vallon och det, de har ju vandrat och det är ju också alltså det är så här finska zigener från början liksom. 0,8% från Pakistan. Mm. Det måste ju vara så här flera hundra år tillbaka så här. Här börjar de. Mm. Du får forska. Nu vill jag ju veta vilken väg de har gått. Du får forska och se. Ja, man får ju släktforska alltså. Gud vad spännande, nu är det mitt resultat kvar. Ska vi kolla? Ja, jag trycker ner där nu. Hejdå. Är vi redo för mina resultat? Ja. Okej, okay, jag har fått exakt likadan länk. Får jag trycka? Ja, kör. Jag måste logga in. Oj, varför kommer ditt upp? Okej. Okay. Alltså du har ju sagt att du är 100% kroat. Mm. Ska jag tro på det? Jag vet inte längre. Okej, okay. Antonia, redo att utforska din etnicitet? Nej, du får trycka. Okej, okay. 1, 2, 3. Nej men gud. 75% Balkan, ja. 75, vad är jag mer? Jag tror du skulle bli 99. Baltiska, vad är det? Vad är det för något? Estland, Lettland, Litauen va? 16,7. Du är också finländare. Vad är det här då? 2,1% östeuropeiska, typ såhär Vitryssland. Men gud, det här är sant. Oh my god. Fan vad du var. Men älskling, jag är finn. Jag är också finne. Du gör allt möjligt. Men gud. Dina de här finländska procenten, alltså, ja i och för sig 5,6, alltså det, nej men alltså att jag ens har Finland i mitt blod, det är hur, jag förstår inte, jag trodde jag var liksom hel Balkan. Men därför är du lite blek.
Men herregud. Men Estland, Lettland, Litauen. Det här var det sjukaste. Östeuropa. Vi måste typ vidare forska det här. Vi måste typ lämna det där det var innan vi får reda på alldeles för mycket. Baltiska, men jag visste inte ens vad baltiska var, alltså att det ordet ens existerade. Men det är Baltikum. What? Baltiska har jag inte hört. Oh my god, vad Baltikum. Jag är 5,6% finländare. Och du är 33. Wow. Nu måste vi släktforska. Ja. Alltså vi måste ta reda på, nu har vi fått reda på procent. Men ja, då vill man ju se liksom resan som, ja, alltså vart de har gått ifrån. För att jag är 0,8% från Pakistan och Indien. Ja, det är coolt. Det är så himla häftigt för att på myheritage.com så kan, alltså det handlar inte om att du bara ska göra ditt DNA-test. Du kan släktforska, du kan liksom göra en riktig research och se vilka du har kontakt med. Det kan komma upp en lista på folk som liksom är kopplade till dig på något sätt. Vad de heter, hur gamla de är, var de bor. Så det är skithäftigt. Oh my god, vi är båda finländare. Det här var, ja, det sjukaste. Det här var det sjukaste. Men jag har ju 33%. Oh, det är jättemycket. Det är jättemycket. Skulle ni vilja göra ett DNA-test så får ni jättegärna klicka på länken i min beskrivning. Och glöm inte att använda min kod Antonia för fri frakt. Alltså jag skulle så rekommendera det till alla. Och speciellt till er som kanske jag som liksom inte riktigt hade en aning och undrar. Eller som jag som trodde hade en aning och sen bara... Fast ni vet aldrig säkert. Nej, för det alltså, är så coolt, oh my god. Du som trodde det var 100%. Ja, jag vet. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Vi ses i nästa video. Puss, puss. Bye, bye.